Hej och välkommen till det sista Exportsnack Stockholm Global innan sommaren. Exportsnack arrangeras ju av gänget Stockholm Global, som sagt var. Det består av ett gäng olika aktörer som hjälper bolag som vill växa internationellt. Jag är ansvarig för den här samverkan, och när jag inte är det, då jobbar jag på Almi som affärsutvecklare för tillväxtbolag. Men det är inte mig eller Stockholm Global vi ska prata om idag. Jag hoppas ni kan gå in och gilla LinkedIn-sidan, för där kommer ni kunna läsa en massa mer om alla de här olika aktörerna. Där ligger också alla andra avsnitt inne, för vi har ju 7 avsnitt till, och det här är som sagt det sista innan sommaren. Mm. Så tanken är att vi ska lyssna en massa på dig här nu, Johanna. Ja. Johanna Hamm från Pottery Joe. Yes. Vad gör ni, Johanna? Hey. Så Pottery Joe är ett... Jag vill säga tableware brand, för att jag tycker inte att det finns något bra svensk översättning på tableware. Men man kan väl säga att det är porslin och produkter till det dukade bordet. Vad ska jag säga mer? Vi producerar, vi designar och producerar i egen regi. Främst i Portugal som vi jobbar med produktion. Vi säljer främst via våra återförsäljare. Just det. Ja. Så det dukade bordet producerade designar ni för. Det är ju väldigt så här, det tänker man ju att det finns hur mycket som helst mer. Exakt, och vi har ju bara börjat, som jag ser det. Alltså vi har hållit på i 10 år, och jag säger att vi har bara börjat. För det är lite så den här resan har varit. Också, det började med en affärsidé, men det har ju också utvecklats min tanke kring ett intresse för någonting jag saknade till det dukade bordet, så har ju det vuxit och blivit något mer. Så att idag så tycker jag att det är minst lika intressant att prata om hur maten och hur måltiden påverkar oss, och hur viktigt det blir att sitta ner varje dag vid ett bord tillsammans. Men hur började det då? Hur kom du på att du skulle börja med det här? Ja, jag skulle säga att jag har alltid varit, jag skulle säga, kreatör. Jag älskat all typ av produktion, och jobbade, förutom att jag har gått en del konstnärliga sådana utbildningar. Så, var har du gått någonstans? Jag har gått på konstskolan och på Tillskärakademin. Så att jag var också inne på att jobba med kläder och mode. Både textil och estetiska, precis. Kreativa bitar. Ja. Precis. Okay. Och sen så jobbade jag i ett klädföretag. Danskt varumärke på Stockholmskontoret. Och fick lära mig massor om branschen, skulle jag säga. Om retail och... Och det var jättenyttigt. Det var dock inte så kreativt. Men, vad hade du för roll där? Nu bara där var jag... jag var, man kan säga, office manager. Allt i allo, kan man säga. Mm, och presskontakt. Men du kom in i och gillade den här branschen? Eller här. Ja, men jag fick ju komma nära och jobba med branschen. Jag fick jobba med vackra produkter som jag också drivs otroligt av. Att liksom omge sig av fina saker. Men 10 år sedan alltså är det här. Så att det är ju ett tag. Lite drygt 10 år sedan, precis. Så att så där var jag. Och sen så hade jag väl alltid en idé, tanke att jag ville starta ett eget varumärke. Det tror jag har haft sedan jag var absolut pytteliten. Alltid haft någon affärsidé sådär. Och har varit ganska entreprenöriell tidigt i livet. Precis, med olika saker. Jag kommer bara säga, som sagt var, entreprenöriell tidigt i livet, har ni det mycket i släkten? För brukar man ju säga, har man släktingar som är... Vi har båda sidorna. Min pappa är absolut jätteentreprenör. Min mamma är mer den här personen som jobbar... på landstinget. Hon trivs mer med det fyrkantiga där. Men okej, alltså, så 10 år sedan då föddes Pottery Joe. Mm. Och det är alltså mest keramik. Liksom. Vi kollar här. Ja, men exakt. Ja, du har med dig den. Och vi dricker kaffe. Ja, men exakt, såklart. Och det är en tanke bakom färgerna också. Ja, de var jättegoda drickor. Det betyder väldigt mycket. Mm. För du designar alla produkter själv, eller? Det är en kombination. Jag är ju liksom inte utbildad helt designer, om man nu... så att jag skulle inte kalla att jag är designer, utan jag är kreatör. Och jag tror att jag är bra på att se vad som...
vad som behövs eller se ett behov. Där jag också väger in färg och form och färger. Mm. Alltså, och där samarbetar jag med olika personer som är duktiga formgivare, designers, men också att... För du tittar snabbt på behovet alltså. Ja, men exakt. Det är därför jag säger dykade bordet och så ser du, vad är, nu råkar det vara mycket keramik, men det skulle kunna vara annat som gör det dykade bordet. Absolut. Härligt, eller? Precis, såklart. Mm. Så att vi har hittills gjort egentligen tallrikar och skålar och uppläggningsfat och sådana saker som man använder. Och sen sista året bara gjort lite sådana accessoarer då, som vaser och sånt som är mera... dekorativa produkter. Vi kommer också gå in i göra lite textil i bordet. Mm. Vi kommer försöka stanna vid köket ett tag till, men jag kan inte lova hur länge. Nej, okej. Okay. Så till och med in i sovrummet. Det rycker ju. Jag outade en liten sak i sängen i morse. Okay. Våran fem kopp kaffe där som jag tar varje morgon. Så sa jag det till min man. Jag kan nog inte lova att jag aldrig går in i klädbranschen. Ja, men det är fint. Nej, och i försnacket här så pratar vi lite om, men okej, nu kommer ni gå in i en ny fas nu, liksom ska ut i världen och det ska komma in på också. Och så här, men nu är det sommar snart, så boostar man liksom affären under sommaren. Och då nämnde du att, men servetter, nu är ju det dukade bordet, är det ju. Men det är en annan sak än keramik. Hur tänker du där liksom kreativt i hur du ska locka in? Ja, jag tror det är jätteviktigt att man hela tiden känner av sin omvärld och hela tiden är liksom i det som händer, både i ekonomin som det har varit väldigt rörigt i senaste året, och att hela tiden titta på hur köpbeteendet ser ut hos folk. För att det finns ju alltid någonting som behövs. Det finns ett behov från konsumenten. Man kanske inte köper 12 tallrikar, men man kanske köper en skål. Mm. Eller man kanske köper en... Man köper fortfarande presenter. Nu är det ju bröllop och det är studenter och det är kalas. Ja, alltså ligger steget före liksom. Men nu är tiderna som de är. Precis. Vad är det folk kan tänka sig spendera pengarna på som de kanske inte skulle gjort annars? Nej, precis. Lite så. Och kunna möta dem på det sätt, alltså på ett sätt som gör att man tar en liten del av den. Och när liksom... göra prognoser och se framåt så. Mm. Hur mycket har du använt dig av affärsplaner, mallar, alltså styrt ditt växande hittills? Har du fått hjälp någonstans? Jo, men det skulle jag säga. Alltså, jag har varit dålig i första året, var jag nog ganska dålig på att söka hjälp. Jag är nog en klassisk kvinnlig entreprenör där jag tänker att jag kan själv och liksom inte tänker heller så stort och sådär. Och där har jag ju haft otrolig hjälp strategiskt av min man som är då, han är man, tänker större oftast. Vill inte generalisera här, men jag tror i alla fall att det ändå är att han har hjälpt mig att lite grann tänka på ett annat sätt kring hur jag vill ta mitt bolag vidare och att också våga tänka lite större. Och också titta mycket mer rigid på att faktiskt ha en plan, både budget och följa upp och sen också se man måste ju återgå hela tiden för att det ändras ju, förutsättningarna ändras ju hela tiden och det ser olika ut från tid till tid och sådär. Och nu har ni hållit på i 10 år som sagt, va? Men ändå så är det lite annat. Det har gått bra för dig hela tiden. Ja. Men nu vet ju jag att du är inne i en liten ny fas. Att så här, nu har det gått bra utan att jag har behövt anstränga mig. Du har ansträngt dig jättemycket, det vet jag. Men ändå, det har gått bra. Lita bara farten. Men att vara lite mer genomtänkt i vilka satsningar du gör. Du får uttrycka dig själv. Men hur kommer du ta hjälp framöver då? Nej, men jag skulle säga att vårt nästa steg är ju att det är att växa internationellt och där har vi börjat titta lite grann på vilka marknader som är extra intressanta för oss, för man kan ju inte heller växa överallt samtidigt. Vi är fortfarande ett litet bolag som också
där vi behöver fokusera på vad det är vi lägger våra resurser, för det kostar ju också. Mm. Det är ju en satsning som vi vill göra. Verkligen, så det kanske är finansieringsbehov. Absolut, det kommer det vara framöver förmodligen. Mm. USA är ett jättestort land och ett svårt land. Det kan ju säga att det allmänna växandet, oavsett hur liten man är eller hur stor man vill bli, så kan ju vi på allmänna hjälpa till med det. Exakt, det vet du, precis. Ja, och det var det jag började säga där. Ja, precis. Att jag har varit dåligt på att söka hjälp, men jag känner att jag har ju börjat lite nu. Mm. Dels att se, dels att ta hjälp av er, absolut, med lite tänk kring strategier och sådär, men också att skaffa sig bollplank, alltså coach, alltså en affärscoach, gått med i lite nätverk och sådär för kvinnor och så. Mm. Och det är otroligt inspirerande. Alltså, det är inte så att du kommer super, att du får jättemycket ut av varenda person du träffar där, men du kan ju hitta några riktiga guldkorn som du känner du välkomnar så otroligt. Och i min lidhjärna måste jag bara, jag har fyra organisationer, alltså de här aktörerna i Stockholm Global som jag tänker på direkt för dig. Det är Almi som jag redan varit inne på, och det är ju finansiering och det är affärsstrategisk rådgivning, och skulle det vara någon innovation, då skulle du kunna få hjälp av innovationsinget också. Och sen så har vi ju Almi Invest som är riskkapital också. Mm. Men sen så EEN, Enterprise Europe Network, de hjälper till att leta efter fabriker om du skulle vilja gå in på nya marknader. Mm. Och för att veta vilka nya marknader du ska gå in på, då har vi Business Sweden som är jätteduktiga på att scanna av och sen så liksom välja där. Som jag precis bara börjat liksom, precis, vi, på gång där. På så att det finns ju mycket hjälp att få, verkligen. Jag har förstått det. Ja. Och, precis. Det finns mycket hjälp att få. Det är ju men, vi sitter här. Nej, men det är jätteroligt. Ja. Och sen att också ställa frågor. Alltså, det skulle jag verkligen vilja ge med till andra varumärken eller entreprenörer i företag som lyssnar. Att man faktiskt, det finns massa bra hjälp att få som är ganska lättillgängligt. Så att, men det är ju det, bara man vet om att det finns. Så precis. Det är där det behövs nås ut precis. Med det. Ja. Och apropå det här med nätverkandet, för det kan ju vara vissa perioder, tänker jag, där man liksom kanske inte behöver det här styrhjälpen eller sparringhjälp kanske man behöver. Men det, Stockholms handelskammare som då är den andra. Mm. Där finns det en massa olika nätverk. Så att vi får bara, efter här får du bara sitta och mejla till allihopa. Exakt. Det gäller att kanalisera vad det är som man också behöver. Och sen följa och gå på det. Man ska ju mäkta med också. Ja, precis. Så är det ju. Men du, jag tänkte på det här med val av marknad. Du är ju inne i en herrans massa länder fortfarande. Eller precis. Redan. Vilka är det? Men jag skulle säga att där vi säljer mest idag, förutom Sverige då, som är störst, och Norge, så är det ju då Tyskland, det är Sydkorea, Japan, det är lite USA, Irland, UK har vi också några kunder nu. Men det är lite, jättebra. Lite och det så, har gått av. Ja, och de har ju hittat till oss. Och det är ju det som också, man måste ju testa lite först innan man kanske sätter in en jättestor budget och satsning någonstans. Mm. Att man testar. Så vi har ju också valt att ställa ut på internationella mässor några gånger för att också snappa upp lite grann. Mm. Vilka är det som skulle gilla det vi gör? Alltså, är det vanligt i designbranschen att man ställer ut mässor, visst är det det? Ja, det är ju det. Dels för att visa nyheter och attrahera både press och är det internationella motsvarande typ Formex i Sverige? Ja, precis. Maison Objet finns ju då i Paris till exempel. Där har vi varit med 3 gånger för att testa lite då. Och då får man ju lite, alltså då får man ju en internationell publik som man får prata med och sådär. Och det är en jättebra indikation på kanske vilka marknader du ska titta närmare på. Så att, med sociala medier är ju jättebra också att testa. För du är duktig på det själv, eller hur? Jag tycker att det är roligt, men Pottery Joe, heter det på Instagram? Ja, bara Pottery Joe är ett ord, och det är inget E på slutet, för jag heter ju Hanna. Nej, alltså det är Pottery Joe. Många har svårt för det där, och så många särskriver det också, men det är Pottery Joe i ett ord. Nej, men så det tycker jag är jättekul, och det finns ju så mycket att ösa från. Vi har ju som sagt, var tycker jag, bara börjat där. Vi har ju valt att bygga Pottery Joe på ett ganska, hur ska man säga,
icke-digitalt sätt. Nej, men alltså, vi startade för 10 år sedan och då var det ju inte, såg det ju inte likadant ut. Så att jag berättade precis innan när vi startade samtalet inspelning här att man får ofta frågan att vi säljer mycket online och sådär. Och det gör vi ju egentligen inte själva utan på vår egen webbshop ännu, ska jag säga. Så det är mest liksom något som ni kommer att sondera framöver? Precis, med B2C. Vi kör ju i stort sett bara B2B och det är för att vi känner att vi kan den typen av kommunikation bäst och det är ett sätt att sälja varor på. Sen kan man ju välja att jobba med slutkunder, men det är två helt olika sätt att arbeta på, för det handlar ju om också logistikflöden och massa olika saker som går ner till marginalerna i botten. Många tror ju att man tjänar så mycket mer på webbförsäljning, men det skulle jag säga nej. För det är ju, man måste ju marknadsföra sig och det kostar mycket. Sen har vi vissa återförsäljare, vi har fantastiska webbshopper som säljer våra produkter alltså superbra runt om i hela världen. Som är återförsäljare till oss, men de är webbshoppar. Men då är alltså, nu framöver kommer ni titta mer på e-handel? Ja, men vi vill bredda lite. Alltså dels hitta nya kunder och i andra då marknader för att också kunna utveckla vår produktserie, våra olika produkter och också se hur kan vi ta ytterligare liksom marknadsandelar. Men nu är det ju ganska små. Ja, precis. Man tittar på, det är ett ganska särpräglat formspråk. Liksom man ser att det här är Potter Joe-produkter. Kul att du säger det. Ja, men verkligen. De är väldigt karaktäristiska. Och ni jobbar mycket med efterfrågan och kundbehov och sådär, men samtidigt så har ni en tydlig estetisk identitet. Det är en väldigt fin linje. Och hur liksom, då tänker jag så här, vid val av marknader, hur vet du vilka länder som gillar dina produkter? För jag tänker att det kanske är vissa länder där man blir mer attraherad av den här typen av formspråk än andra. Absolut. Hur sitter du där och räknar på hur många köpare finns det i det landet? Alltså hur väljer du marknad? Alltså jag skulle säga att man snappar väl upp det lite genom vilka det är som vilka länder det är som vilka personer från vilka länder som har varit inne och gillat våra produkter, vilka som har köpt dem helt enkelt, alltså bara på bild då. För där kanske vi inte finns representerade i en butik. Men det handlar ju också om vad är det för någonting vi säljer förutom att det är en basentallrik? Alltså vad är varumärket? Vad står vi för? Hållbarhetsfrågan. Alltså vi ser ju vårat varumärke, det är en helhet och inte bara en produkt som ska krängas, utan du köper ju in dig på någonting, en vision och en tanke om hur vi vill att vår värld ska se ut. Och på där vilket sätt då, menar du? Ja, men att man väljer att konsumera. Jag då som konsument, jag väljer att faktiskt köpa någonting som känns bra. Alltså som du vill ha kvar för lång tid. Och jag vill ha kvar den, det är en bra kvalitet. Jag vet att den är producerad och har gynnat en annan ekonomi. Ett annat samhälle som liksom har det. Alltså den lokala marknaden där liksom mår bra av att du köper av dem. Hela ledet så att säga. Att det känns bra hela ledet. Och det tycker vi är jätteviktigt. Det tycker vi är självklart. Vi har kanske inte pratat så mycket om hållbarhet i vår liksom, marknadsföring eller så innan. Men det har på något sätt alltid funnits där som något helt självklart från min sida. Jag ser inte att det finns någon motivation i att producera någonting som inte skulle... Så det ingår skulle... också i vilka nya ställen ni kommer vara på? Ja, exakt. Jag skulle säga det. Och precis. Så det är ju en ganska upplyst kund som kanske är då på ett sätt lik svensk kund. Men varför vi också vill utvidga, det är ju för att vi vill ju inte bara producera sånt som svenskar gillar. Jag älskar ju att resa själv. Jag älskar att träffa andra kulturer. Hur äter man? Vilken mat äter man? I Sydkorea så går våra till exempel djupa skålar jättebra. Som de äter sina bibimbap. Alltså de äter på ett annat sätt.
Det kan också vara färger. Alltså i Sverige så är man ganska försiktig med färger. Mm. Även om man kanske tar i lite mer när det gäller uppläggningsdelar och så. Mm. Så är det ju i många andra länder så är man ju inte alls rädd för kanske färg på mattallrikar och glas till exempel. Vi kanske ska ha ett så här, nu hittar jag på, Globalt Advisory Board. Så du har en så här person som har kulturell, estetisk eller koll på alla sätt i varje land. Och så frågar du dem efter input inför alla. Det är jättekul. Mm. Och, alltså, det är lite så jag har idag. Alltså, även om det inte är att det finns det uttalat att det är så. Men jag skulle ändå säga att, att jag pratar ju väldigt mycket med lite så här bekanta eller affärsbekanta i, runt om i världen som också ser på det på ett icke-svenskt sätt så att säga. Och det är för mig otroligt värdefullt. Ja. Jag ska säga att Business Sweden som idag är en av de här aktörerna, de har ju verkligen, dels har de ju kontor i Sverige för att få stöd här, men sen har de ju också lokalrepresentanter i en massa, massa olika länder. Ja, det är fantastiskt. Ja, precis. Så har man inte det där, har man inte kontakterna redan så är det perfekt att man vet att man kan få dem då på det sättet. Ja, men precis. Så det tycker jag är jättebra att man kan ta den, den hjälpen av både Business Sweden och Almi också. Med lite strategiskt hjälp och sådär. Ja. Som jag har gjort. Med dig. Mm. Ja, det har varit fantastiskt roligt. Och vi har ju pratat mycket hållbarhet också. Ja. Mm. Då kan jag ju passa på att säga att är man intresserad av det som bolag här ute nu så, så har vi ju jättebra verktyg för att faktiskt skanna av och koppla hållbarhet till ren så här, vad kan vi faktiskt fokusera mer på för att tjäna mer pengar och för att göra det bra för världen samtidigt. Mm. Så att, det är jätteroligt att ha fått stöttat i det so far. För att det kommer ju bli mycket, mycket mer framöver. Exakt, precis. Jag tänker på en dag, så här, vi går ut i världen igen. Om så här, de mest farfetched marknaderna som kanske inte är det som kommer ge störst sälj från början men som ändå vore roligt att gå in på. Det här kommer ju inte jag komma och säga till dig. Du sa ju utan mer bara för skojs skull. Vad skulle det vara som du blir så här sugen på att det här skulle vara roligt då? Alltså, alla är ju sugna på USA men, och det är ju en jättemarknad men också en väldigt svår marknad och ingenting som man kanske ger sig på i första taget. Så den kanske inte går under det. Men Frankrike är en intressant marknad, en ganska svår marknad när det gäller våra produkter för att där har man man handlar lite på ett annat sätt än vad man gör kanske i Skandinavien och norra Europa och om man inte skulle se att Frankrike hör till norra Europa men så att Frankrike är ju intressant, Italien också för där finns det så väldigt, det är liksom två läger alltså det är den vanliga människan kanske inte går och handlar den här typen av produkter till det priset som våra produkter kostar. Alltså så att det är en utmaning. Men sen är de ju också så mycket fler människor. Så att det finns ju också den konsumenten som kanske då mer skulle handla på tror jag också. Mm. Så att det gäller ju på något sätt. Det är en utmaning men det är två länder som jag själv älskar att vara i. Jag skulle gärna vara mer i Italien. Och därav sälja mer i Italien, så jag kunde vara mer i Italien. Med. Så tänker jag många gånger. Men jag menar, jag tycker det är jättespännande med Sydkorea också, för det är en helt annan kultur. Det kan inspirera till helt nya typer av exakt, produkter. Exakt, det är också så alltså, lite man, jag vill jobba. Så att, hur ser den typiska Pottery Joe-kunden ut? Jag skulle säga att det är ju, de flesta är ju kvinnor då. Jag hoppas vi har lite män också. Som kunder. Men det är nog en person som är i min ålder. Den kan nog vara lite yngre också egentligen. Men som, ja, de personen bor nog i en storstad eller mellanstorstad. Och är ganska inredningsintresserad såklart. Men också som jag sa, var inne på innan. Hållbarhet. Ja, förlåt, alltså, fyller i. Exakt. Hållbarhetsintresserad. Men också alltså, lite mer, så, vad ska man säga, en konsument som har gjort sin research. Lite sådär. Man gör ett medvetet val när man köper. Ja, men exakt. Man går inte bara shoppar lite random utan man planerar att man ska köpa någonting och sådär. Och,
Du, nu börjar vi har några minuter kvar, men nu vill jag kasta oss framåt. För det är viktigt här liksom. Herregud. Vi ska ju växa som attan, både i Sverige och utomlands. Så då tänker jag så här, men om 3 år. Vi börjar med 3 år, sen vill jag komma ännu längre fram. Var är ni då? Hur många är ni på bolaget? Vad är skillnaden då jämfört med nu? Tänk gärna stort men realistiskt. Ja, men exakt. Jag skulle säga 3 år. Då skulle jag nog säga att idag är vi bara 3 stycken liksom in-house. Vi har ju ett externt lagerhanteringssystem som många andra har, där vi kan vara ganska flexibla. Jag skulle säga att vi är 10 då, om jag får liksom önsketänka. Några fler säljare. Lite mer customer service, in-house. Vi behöver PR-kommunikation. Lite så, marknadsföring. Och kanske breddat produktsortimentet. Är vi kvar i matbordet eller är vi i sovrummet? Ja, just det. Rent produktmässigt skulle jag säga att vi är fortfarande, om 3 år så är vi absolut fortfarande i köket. Det skulle jag säga. När är vi i andra rum? Eller andra platser? I don't know. Ja, men det är nog mer kanske, jag skulle säga realistiskt 5-10 år. Spännande. Då måste vi ha mycket kontakt framöver, Johannes, jag får följa mig. Okej, och då tänker jag så här. Okej, du ska ta dig till de här. Det är klart du ska göra det. Och vad innebär det rent så här? Kommer du behöva finansiera? Vad kommer du behöva för externt stöd? Styrelse, arbete? Hur kommer det se ut? Alltså jag tänker ju att... Men som sagt, planen kan ju ändras 3 gånger om. Bara under året som är kvar. Ja, absolut. Men det beror ju lite grann på vilken väg vi väljer att gå. Om vi tänker att vi jobbar lite organiskt framåt från där vi är nu. Där vi ändå har byggt upp en omsättning. Och liksom där vi kan återinvestera lite. Eller att vi väljer att ta in pengar, men då kommer vi ju att titta på, då blir det liksom en lite större satsning i så fall, tror jag. Och det kanske är en kombo av lån och även absolut. Andra delägare och så. Precis. Och vi pratar redan med investorer och sådär. Så det måste man på något sätt hålla lite hela tiden, tror jag, som ett alternativ. Så det är lite vägval att göra. Det finns olika varianter. Det är lite olika scenarion. Och det är ju också varför jag säger att vi inte riktigt vet. Det är för att också vi sitter ju i ett... vi har ju bokslut nu i sista juni. Och vi behöver först titta på det. Och sen så behöver vi blicka framåt. Och det är mycket osäkerhet i världen som vi behöver liksom vara ganska snabbfotade. Både i produktion. Vi har haft otroliga utmaningar under förra året med det som hände med kriget och sådär. Ökade produktionspriser på grund av gasen. Och det är ju fortfarande någonting som släpar med oss liksom in i det här året. Så att lite så här, var väldigt... vad ska man säga, öppen för olika scenarier framåt. Jo, men det gäller ju det där. Parera mellan att ha ett par, tre olika tydliga strategier men kunna vara snabb i och ändra dem efter förutsättningar. Hela tiden, och också hela tiden på något sätt återkomma till liksom ditt varför. Alltså, varför är det du gör? Varför gör du? Varför håller vi på med det här? För att då blir det också lättare när det inte går så bra. Att ha det lidet. Precis, att gå tillbaka till det. Och ditt stora varför är? Mitt stora varför är, skulle jag säga, det jag var inne på där i början. Det är att jag vill verkligen förändra, skapa mer magi i folks liv, vardagsliv. Alltså att man springer bara på. Man springer bara på, man sätter sig inte ens ner och... njuter av en måltid tillsammans med folk som man faktiskt gillar. Och det kan man behöva i tuffa tider. Ja, dessutom. Barnen, hur de växer upp idag kring det. Alltså så här, när pratar vi med dem och sådär. Så det är absolut mitt varför. Och det finns ju så många olika sätt att prata om det. Och jag har bara börjat. Så det är, tycker jag, min absoluta inre drivkraft. Det är att jag vill förändra det synsättet kring hur vi faktiskt värdesätter enkla stunder och enkla saker som händer varje dag. Ja, egentligen. Och det häftiga med dig, jag tycker det är så inspirerande. Det är ju som sagt att det har gått så bra för dig. Och du har hållit på i 10 år och att det hela tiden fortsätter utvecklas. Vissa vill växa
lika snabbt på ett år. Andra vill växa som du har gjort under 10 år. Men det säger ju inte att man inte vill bli superstor ändå. Det tycker jag är enormt inspirerande. Har du något tips, något medskick du vill ge till andra som känner igen sig i dig? Ja, men alltså jag tycker bara att hitta verkligen sitt eget sätt. Alltså att inte titta så mycket på vad andra gör, vad andra bolag gör, vad andra varumärken gör, utan sätt dig ner med liksom ett tomt sinne, alltså så här, hitta en stund, en lugn stund och verkligen fundera kring vad det är som gör att du vill göra någonting som gör skillnad faktiskt. Alltså att inte så här bara springa på. Och jag tycker att det är svårare och svårare i liksom det livet som de flesta av oss lever. Att vi får otroligt mycket till oss hela tiden. Och att inte riktigt fundera kring det. Så att gå tillbaka till why-et, men ändå ha tydliga mål och jobba mot dem. Precis, för att om du har det så blir det så otroligt mycket enklare. Och tydligare. Och det blir också lättare när det går svårt. Och det jag tycker det är liksom en drivkraft som jag alltid går tillbaka till. Och jag känner också att det är, för mig är den livsnödvändig. Men, och sen i perioder så tappar jag det lite. Och då känner jag inte att jag kan ta några beslut. Inga bra beslut och sådär. Så men annars så är det ju, alltså, gör din hemläxa. Alltså, bara fråga. Ta reda på. Alltså så här, och omge dig med intressanta. Precis, vem vill du? Och tänk inte, begränsa dig inte, utan så här, höj blicken lite. Och det får jag ju också påminna mig själv om också. Så här att, sänk inte blicken och trava på, liksom, utan höj blicken. Ja, gå tillbaks till det där visionstänket, för att det är det som kommer göra skillnad. Det är det som kommer ta dig liksom lite längre, och det kommer gå lite lättare och det kommer vara lite roligare, och du kommer också vara bra mycket gladare och lyckligare. Det här var så fina slutord. Jag skulle kunna sitta och prata med dig här hela förmiddagen, men nu är tiden slut. Och lite mer än så faktiskt. Det har varit en jättehärlig halvtimme här med dig. Och du, som sagt, var avrundade ju här inför sommaren. Du är det 8:e exportsnacket som vi har haft. Och som sagt var, alla avsnitt går ju att se igen. Det här kommer vi också lägga upp tillsammans med andra på YouTube. Det lägger vi ut på LinkedIn-sidan sen. Så du kan titta på dig själv igen och igen och igen. Exakt, helt otroligt inspirerande. Tack till alla som har varit med och tittat, säger vi. Och vi ses igen. Yeah. Hejdå!